bakom och nu måste han ju vrida ut då och sätta honom upp mot startbilsvingen. Kanske löste sig det där ändå. Men visst, han är bakom vingen. Nu kör vi. Mm. Han säker belgaren Dwight Peters som kanske kan lyckas med konststycket då på runt Katmandit. Nej, det gick inte. Galopp för Katmandit-Kjelle. Luringen Lama försöker komma ner i banan. Där finns fyra Hilltorp Oak och där finns ju framförallt nummer ett Loyal Cash med Adrian Colgini. Ett eller fyra till täten. Loyal Cash leder pressad av fyra Hilltorp Oak. Och galopp även för fem Luringen Lama framme som tredje sju Rare Magic. Där bakom 10 Good Looking Pepper som trea på innen, nu som tvåa i andra spår. Nummer två Gale Wins on the Path. Första 400 meter efter 1.07,2. Tredje ytter till slut för åtta Aragonas. Fjärde ytter för 11 Highline Pellini. Lillebrorsan till Ridley Express. Sist i andra spår 9 Cash and Carry. Sist på innen 12 Hurricane Woodland. Adrian Colgini väldigt intresserad vad han har konkurrenterna. 11 Highline Pellini anfaller ut i tredje spår. Aragonas kvar ut i andra spår. Med som tvåa i tredje spår 9 Cash Carry. Andra 400-ringen efter 15 och 3. 11 Highline Pellini jobbar vidare ut i spåren framme utvändigt av tätubon. Tvåa i tredje spår 9 Cash and Carry. Ute bakom som trea i tredje spår 8 Aragonas. Fast i andra ytter 2 Gale Wins on the Path. Fast i rygg på ledaren 4 Hilltop Hawk. Ute i fjärde spår anfaller nu 9 Cash and Carry med det bakom 8 Aragonas. Ett Loyal Cash kommer först in på upploppet men är kraftigt utmanad. Utvändigt om ledaren 7 Rare Magic. Mitt i banan kommer 11 Highline Pellini. Ännu längre ut 9 Cash and Carry. Loyal Cash bryter ut och krånglar för Adrian Colgini. Mitt i banan nummer 11 Highline Pellini. Längre ut kommer 9 Cash and Carry. 9 Cash and Carry avgör för Anders Svanstedt och Sommars hästar går för dagen. 9 Cash and Carry spurtar till seger och ett nytt prydligt rekord. Han landar på en preliminär segertid på 11 och 3. Det verkar som travlivet leker för Anders Svanstedt. Ja men verkligen, Cash and Carry och Svanstedt hinner dessutom göra segergest innan mållinjen där. Och med god spänst skär dessutom hon mållinjen. Vad var det på upploppet du reagerade på? Ja, men det är att Cash and Carry bryter ut där Anders häst och är lite störande mot Björn Goop är i inledningen av upploppet. Sen korrigerar Anders Cash and Carry och hon ser väldigt mäktig ut över mål här. Hon är vass när hon är i ordning alltså, ja, den där tjejen. Då är hon riktigt bra och här hade ju Anders Svanstedt och ägare gjort en långsiktig plan, pausat något efter senast och hade ju det här i siktet. Johan Carnevi som är med och äger Cash and Carry. Som vinner till slut säkert då. Göran är inne på det. Anders Svanstedts hästar har hittat en högre nivå helt enkelt. Även om inte segrarna kommit in stridström så är det fortfarande väldigt fina prestationer. Och dessutom många som är med bland de tre första. 9 Cash and Carry alltså. Anders Svanstedt som hela tiden haft så höga tankar med 9 Cash and Carry. Men efter att det inte gick vägen i de stora målen man siktat på så gjorde man en ny plan helt enkelt. Hur tycker du att den har fungerat? Ja, men det har fungerat bra. Det är en tjej som har haft väldigt mycket temperament. Och det har nog varit bra att backa bandet lite där och börja om också. Och man har ju tagit det sakta med förändringar också. Senast var det ju barfot runt om. Idag var en amerikansk sulky. Väntat in att hon ska vara mogen för förändringarna. Det är ganska pigg nu också. Hon ser väldigt pigg ut efteråt också. Vad säger du om Anders Svanstedt då? Han har ju varit tränare och en del av den svenska travsporten under lång tid nu här. Är det nu utvecklingen kommer eller är det en tillfällig formtopp tror du? Jag tänkte fråga honom om det. Nej, men jag tror att det är utveckling. Han har ju väldigt mycket rutin och har ju varit mycket pappas lärande också. Men att stå på egna ben, det tar tid att bygga upp. Det tar tid att prova sina egna vägar och trixa och fixa. Och nu känns det verkligen som att både han själv och hästarna är inne i ett väldigt härligt flyt för dagen. Och jag tror nog att vi kommer få se mer av hästarna och Anders framöver. Ja. Jag tar det på en gång. Han kommer leende här emot i alla fall. Han ser lite ut som Brian Sears faktiskt. Såg ut som han? Ja, lite grann faktiskt. Det är inget dåligt med dem. Nej, det är bra faktiskt.
Grattis. Tack så då. Var det skönt va? Ja, det var det. Det var det. Vet jag inte. Vad blev det för segertid? 11:03. Ja, det var bra. Ja, det får duga va? Vill du hoppa av så kan vi gå mot vinnarcirkeln. Ta hästen du. Jag gör inte så långa segerintervjuer idag så ni hinner med det också. Men jag och Sandra undrar, den här nivåhöjningen i stallet nu, är det en tillfällig formtopp eller har du gjort om Anders? Är det någonting nytt nu? Man småändrar väl på lite grejer hela tiden för i hopp om att det ska bli bättre. Ibland blir det sämre. Vad är det här då tror du? Bara kort. Tror du att det är att du är på väg mot en annan nivå? Jag har ju lagt in en till aspekt i träningen liksom som jag hoppas ska ta dem framåt. Det har de ju gjort. Det har ju syns på banorna här nu. Vad är det? Ja, vi har lagt in lite distansjobb helt enkelt. Vi försöker skilja åt alla egenskaper som man vill att en bra häst ska ha och träna dem liksom var för sig lite grann. Istället för att bädda ihop allting till en stor... Spännande. Låt oss prata vidare vid ett annat tillfälle. Gratulerar. Tack så då. Brian. Var det inte lik Brian Sears? Instämmer. Eller? Han var noga med segertiden också. Ja, för det var man ju ute efter. Ett bra rekord. Det hade man som mål idag. Okej. Ungefär 3 minuter kvar. Sen startade den sista V86 av... Åh, vad fint. Det var ju ingen dum solnedgång alltså. Som publiken får njuta av här på Tingsrydstravet. Som sagt, 3 minuter kvar till sista avdelningen. Först tittar vi på när Cash and Carry vinner tillsammans med Anders Svanstedt i mycket, mycket fin stil. Cash and Carry som var en av kvällens trendhästar på V86 betalar 7,21 i vinnarodds för 11 Highline Pellini som gick jättebra och 3 mål 8 Aragorn As. 11:03, ett synnerligen gångbar segertid i afton.